Ja, Thomas, det har gått ett par dagar sedan matchen i Falkenberg. Hur lever den i sinnet nu för din del? Ja, men det har varit några tuffa dagar. Jag tycker vi levererade en jättedålig insats. Så, det har varit mycket som ska göras bättre. Men vi pratade om det igår efter att så något video, hur dåligt det egentligen var. Och nu fokuserar vi på nästa match och alla de ting som måste bli bättre, för det kan inte bli som det var i Falkenberg. Det man överraskas lite av är om man jämför intensiteten mot Örebro mot den i Falkenberg, så är det som natt och dag. Vad beror sånt på? Det är en bra fråga. Vi trodde att vi skulle bygga vidare på den självförtroende vi har fått just mot Örebro. Och tror vi skulle göra en bra match mot Falkenberg, som har levererat en bra säsong intill vidare. Så jag kan inte förklara varför det var så sämst som det var, men det är något som vi inte ska göra mer. Och det är sådan ett typiskt wake-up call. Vi har spelat nogle kanske inte så bra matcher de första på matcher vi har spelat, men det här det var dåligt, så det måste förbättras. Så det är sådan ett wake-up call, vill jag säga. Nu väntar Assyriska, alltså det blir tredje topplaget om man säger så som ni möter. Vad vet du om Assyriska? Om jag spelade mot Assyriska min andra match där jag kom hit, och där spelade de något bra teknisk fotboll. De har några bra individuella spelare. Så det är ett bra lag och de har bra självförtroende, men vi måste fokusera på oss själva. Det är oss som leverer en dålig insats mot Falkenberg, och det ska förbättras. Så det är det vi ska fokusera på, och få lite mer spelglädje och lite mer självförtroende på tingene, så tror jag också vi kommer till att göra en bra match. Ja, hur är stämningen i laget efter en sån match som senast? Men igen de första par dagar var det inte bra, men jag tycker vi har fått lagt det bakom och fokuserat just på matchen och vara positiva och jobba hårt till träning. Och det är sådana ting som ska till för att vi gör en bra match. Vi måste inse att det inte var bra, men fokusera på nästa match och vara positiv just där. Så det går att, så att säga, boosta sig själv, bygga upp självförtroendet även mellan matcherna? Ja, men det måste vi göra, för vi vet att vi fick inte en bra självförtroende i Falkenberg. Så vi måste göra det på planen när vi tränar och jobba ännu hårdare än vi har gjort. För insatsen ska vara bättre. Så vi booster oss själv till en bra match, och vi vill gärna göra det bra. Det har inte varit så bra indtil videre, men det ska vara bra, och det vill vi också gärna. Och vi vill gärna spela bättre fotboll än vi gjorde i sista match. Så vi booster oss själv, och vi är klar till matchen.